ner på fredagen och sen så var vi bara på hotellet de två första dagarna och tog det lugnt och sola och bada. Vänta, ska vi ta och splitta notan eller? Ja, det får vi se. Men vi åt väl samma? Ja, vi åt lax bägge två, men ja. Du tog en Loka citron och jag sån här måltidsdryck. Okej, okay, de kostar de olika då? Ja, det blir 102 för dig och 98 kronor för mig. Okej. Okay. Ja. Ja, men då så. Ja, jag menar, rätt ska ju vara rätt. Ja, verkligen.